Ösöt. Det där är skrattar. Ja, det gör jag. Okej. Vadå, ni Nej, lyssna. Jag sjunger aldrig inför folk. Ja. Men kan ni snälla sjunga med mig? Nej. Tyst allihopa. Snälla. Kan ni snälla vara tysta allihopa? Titta. Mästare. Vad är det då? Jag gillar nog... Snälla. Men sjung! För min skull. Kan alla vara tysta? Nej, gör det. 2 sekunder. Ja! Tack så jättemycket. Jag ska bara säga 2 korta saker. Du är nästan så att jag börjar gråta. Men 3 av mina bästa kompisar fyller 20 idag och jag vill bara sjunga Jag må leva. Är ni med? Ja! 1, 2, 3. Jag må leva! Jag må leva! När vi är och förstår vad vi menar. Vi kan inte gå och förstå för att jag